Vesterinen heittelee palloa, Vesterinen ensin ja uusi yritys ja Hautanen tekee kolmannen peräkkäisen rystymaalin. No ei ne mukaan eli ihon jantsoukki. Kotilainen. Pienestä tilasta tekee itselleen vetopaikan ja laittaa sitten highlight-materiaalia tiskiin. Skottet Andersson i mål! Ah, vilken projektil! Ström, och så spelar han in bollen och så tar han på foten på Gustafsson och så kommer ett långt utkast från Kosjö! Och vilket mål han gör, Andreas Stefansson! Och givetvis är han i målprotokollet även i den här matchen.